Jag hade gått in som affärsängel i lite andra projekt och då gick de åt pipan. Så då tänkte jag det att det handlar inte bara om att pumpa in pengar utan det är ju kompetens också. Så att jag pratade ihop med då med Beckett och då sa han att du får bli vd för du är min sämsta av oss två. 2018 tog Lisa Thorén och hennes tre syskon över familjeföretaget Babybjörn. Och för 12 år sedan så blev hon medgrundare och vd för skateboardbolaget Performance Skate. Idag ska vi prata om familjeföretagande, entreprenörskap och jäklar anamma. Du, man kan säga att du har varit ute och cyklat en hel del i ditt liv, va? Ja, jag har faktiskt cyklat över Anderna 2 gånger, men det är väl antagligen för att jag gillar det här med utmaningar. 300 mil. Ja, varje enkel gång så var det 300 mil. Den ena gången Paraguay, Argentina och Chile. Men det var för enkelt så då körde vi, jag och min man, en tandemcykelresa från Paraguay och sen över Anderna i Bolivia och så runt i Peru till Lima. Är du tjurig? Tjurig? Nej, jag är nog väldigt lättsam. Alltså jag har ett... du är lite sådär... Ja, otroligt envis måste jag ju vara då eftersom jag ger aldrig upp. Utan det, och, men den här cykelresan, det tyckte jag bara var skönt. Man visste exakt vad man skulle göra. Gick upp då vid 5-6 på morgonen för att det inte skulle bli för varmt. Och sen bara cyklade man i mellan 5 och 10 mil. Och sen så käka lunch och gå runt och lära känna folk i byn. Och jag är en stor förespråkare för rutiner. Du, varför ska kvinnor köpa aktier? I och med att jag själv är uppvuxen i ett familjeföretag så har det blivit så naturligt för mig att äga aktier. Och då har jag ju insett att det är ju ägarna som tillsätter styrelsen, som tillsätter vdn, som tillsätter resten av den operativa personalen och management. Och då har jag tänkt just på det, många vänner och bekanta och i debatten så är det kvinnor som säger åh, jag vill bli chef eller jag vill bli sitta i ledningsgruppen eller jag vill bli vd eller jag vill sitta i styrelsen. Och äger man bolaget så bestämmer man ju. Så att det är bättre att komma in från det hållet som ägare. Och då kan ju vi kvinnor, om vi äger halva bolaget, alltså jag är väldigt stor förespråkare för att det ska vara en mix av alla möjliga sorters människor. Så att om det är då både kvinnor och män som äger bolaget, då blir det mycket mer naturligt att styrelsen består av både kvinnor och män. Och sen så syns det i resten av organisationen också. Men då måste man ju ha en ganska stor penningpåse för att kunna ta en sån position också, eller hur? Nej, man kan faktiskt köpa en aktie. Och kan ju den kanske kosta 1 000 kronor, men den kan ju också kosta 10 kronor. Så att det kan vara en bra present till sina barn. Det är att faktiskt ge dem ett par få aktier i något roligt bolag som de kanske tycker själva är spännande. Och så kan de följa det och så kan man gå på årsstämmorna och läsa årsredovisningen. Så det är någonting som har varit naturligt för mig som jag har fått av mina föräldrar. Att pappa älskar årsredovisningar och gå på årsstämmor. Så det har jag fått hänga med honom sedan jag var... 12-årsåldern. Du nämner din pappa, Björn Jakobsson, grundare av Babybjörn. Ja, han grundade det tillsammans med sin svägerska Elsa Jakobsson. Och hon hade 5 barn då, tillsammans med min farbror helt enkelt. Och de fick pappa passa så mycket. Och tillsammans då så kom de på bland annat babysitten som sen blev en storsäljare. Och faktiskt det är vår näst största produkt i Babybjörn idag. Så att de kom på massor produkter och till slut då så hade vi ett 10-tal produkter. Och vid 94 då när jag hade gått ut universitetet så frågade pappa mig om inte jag ville hjälpa till. För att de hade på, då hade han köpt upp ut sin svägerska. Och sen så fanns Babybjörn i 10 länder, hade typ 10 produkter, men olika produkter sålde olika bra på olika marknader. Så att liksom haklappen kunde vara stor på en marknad och pottstolen på en annan och babysitten på en annan. Så då sa han, det här måste ju vara en kommunikationsgrej. Och då så frågade han om jag ville hjälpa till och försöka då förmedla det här till småbarnsföräldrar. Mm.
fördelarna med produkterna. Så då gjorde jag det. Så då tog du ett kliv in i bolaget helt på enkelt. Riktigt, ja. Och då omsatte vi där i början av 90-talet bara 20 miljoner. Men sen så var jag kvar i 10 år och då kom även mina svägerskor och bröder och systrar och alla möjliga var inne. Och då gick vi från 20 miljoner till 320 miljoner på 10 år. Och idag då omsätter vi 800 miljoner. Men så var det en otroligt häftig resa det här på 90-talet. När vi också lyckades väldigt bra med och fick ju på Madonna och alla möjliga kändisar i Hollywood som gick runt med Babybjörns bärsele. Ni har alltid använt lite speciella metoder kan man säga för att få fart på era produkter. Jag har ju med mig några bilder här. Här är ju den här babysitten då som du nämnde. Kan du berätta, hur fick ni snurr på försäljningen egentligen? Ja, det är kreativitet. Så att pappa han pratade med en inköpare på NK som sa nej, men den där grejen vill vi inte ta in. Jo, men kan du inte ändå ta in en och testa så där och se om den säljer. Och sen så skickade han dit sin mamma då, min farmor, som gick dit och köpte upp den där. Och så ringde pappa upp och frågade, jaha, hur går det? Och då gick hon lite och tittade på hyllorna, inköparen, och sa, men den är faktiskt såld, jag tar 3 stycken. Och sen så gick farmor dit och köpte igen, men sen var det någon annan som han faktiskt inte kände som hade köpt en av de här babysittrarna. Så ringde han upp igen och inköpade, men vi har sålt slut på alla 3. Så att så kom det igång, och dessutom så sa han att hade han satt in en annons i Svenska Dagbladet. Och då så sa han, ja, men nu står det ju att den finns att köpa. Så var liksom där i början också, så hon på något vis var tvungen där att ta in den där första produkten. Du ler ju mycket när du pratar om Babybjörn. Mm. Hur känns det att ha ett sånt företag? Det är nästan som en syskon, så att det är väldigt roligt. Och i och med att det startades då med en släkting, med faster och sådär, så är det ju för hela släkten med kusinerna också sådär, så är det ju en speciell känsla med Babybjörn. Och just att vi har behållit det som ett familjeföretag. Och där har vi haft jättemycket hjälp av Family Business Network som just hjälper till med skiften mellan generationerna. Just det här med familjeföretag och generationsväxlingar, det är ju inte helt enkelt. Men ni har ju ändå lyckats nu. Ni har i år eller 2019 så sätter ni nog ett vinstrekord om jag har förstått det rätt, eller hur? Ja, alltså det är roligt för det går hela tiden bättre och bättre. Och jag och mina syskon har hållit på då i 1,5 år nu. Och vi har dessutom en svåger som är superduktig, Torbjörn Seger, som hjälper oss och sitter också i styrelsen. Ja. Ska vi gå tillbaka lite grann och bara ditt första bidrag till familjefirman här kom ju egentligen ungefär när du var 1 år. Ja, du tänker på haklappen. Ja. Ja, det var faktiskt så här, när jag satt och åt så spillde jag så mycket, och då så kom pappa på att man borde ha någon ficka. Så annars var det ju tyghaklappar, men då kom man på den här babybjörnhaklappen med en ficka så att maten ligger kvar. Och den är också så finurlig just för att man kan röra sig och sådär, och det är så djup ficka. Så han är väldigt finurlig, pappa. Men det är inte han som är uppfinnaren, utan han har alltid hittat bra produktutvecklare. Och vi har ju en in-house-byrå nu också som kommer med alla nya uppfinningarna. Ja, men det är en bra merit att ha på CV:n att man har ursprunget till haklappen. Just det. Och min syrra, hon var ursprunget till bärselen, min lilla syster och min stora syster och brorsa. Och en av kusinerna, det var ju då när, vad heter det, babysitten och höga barnstolen och skötbord och sådär kom. Så att alla har liksom varit testkaniner för någon produkt. Ja. Hur tror du att det har präglat dig att ha en sån arbetande familj med ett familjeföretag att växa upp i? Ja, men jag tror faktiskt att det har stärkt min självkänsla, att det har varit så naturligt att man ska tjäna sina egna pengar.
Så att redan när jag var 12 år så var jag ute och cyklade och delade ut tidningar och reklam och allt möjligt och tjänade mina egna pengar och sålde jultidningar. Alltså det var ju väldigt naturligt och tidigt som jag fick sälja saker och alltså roligt tyckte jag just att samla ihop till min egen vad heter det, skateboard. Just det. Ja, så att det var ju det tror jag har gjort att om man kan sälja saker, om man kan kommunicera så är det mycket lättare att klara sig i livet. Och det tycker jag faktiskt är ett problem i Sverige, att det anses vara fult att sälja. Men det är någonting som jag vill verkligen få ut, att om man kan sälja, att man ska lära sina barn att sälja, för då så klarar man sig alltid. Så att, ja, jag gillar både det här med sälj och innovation. Man måste få ihop de bitarna, kommunikation och uppfinningar. Och det här med ekonomi och pengar, det går ju faktiskt ganska långt bak i släkten. Om jag visar bild på den här killen. Ja, Ivar Roth. Det är min farmors bror. Och han var faktiskt riksbankschef då där 1929. Till 48. Ja. Och det har alltid varit många framåt personer i släkten och det är många entreprenörer och sådär. Men det var roligt just att många ekonomer också. Just det. Och idag då? Du har för 12 år sedan blev du medgrundare och vd för ett skateboardbolag, Performance Skate. Nu har du klivit av vd-posten. Ja. Men varför har du tagit dig den rollen där i början? Ja, det var för att i och med att det gick så otroligt bra på 90-talet då, 2000-talet i början där med Babybjörn. Den resan var så fantastisk. Men så var jag ändå så här, men jag hade inte tänkt jobba för min pappa. Och då var det min bror Joakim som sa att han ville starta eget. Och du vet, det var så häftig känsla. Jag med. Jag ska också starta eget. Så samtidigt så sa vi upp oss. Han var då produktutvecklingschef och jag kommunikationschef. Så sa vi upp oss på Babybjörn. Och min reaktion var ju egentligen så här, men kan man säga upp sig på ett familjeföretag? Och då sa brorsan, men vi vill inte livegna. Och sen så tänkte vi det också, att det kanske är bättre att bara vara ägare, sitta i styrelsen och sen så inte också vara på operativ nivå. Så jag tittade på 100 bolag innan jag träffade Beckett Colon, en uppfinnare. Och då insåg jag att hela hans huvud är fyllt med innovationer som löser problem för skateboardåkare. Så då såg jag liksom parallellen här med Babybjörn, där man löser problem för småbarnsföräldrar och bebisar. Så hade Beckett då lösningar och han själv då skejtade sedan var 10 år och jag skejtade faktiskt också i tonåren. Så det är ett gediget intresse? Ja, precis. Och han älskar Babybjörn och liksom just där kvalitet, funktion, säkerhet. Så han var så här, men det är precis det här jag vill göra i skateboardbranschen. För det har varit sån otrolig slit- och slängkultur där det liksom har varit så att skor, brädor, trucka hjul, allting liksom ska gå sönder. Var liksom inställningen innan och då håller vi nu på med att få in det här med miljötänk, med kvalitet, säkerhet och bättre prestanda. Men återigen då, varför var det så viktigt för dig här för 12 år sedan att vara aktiv? Räcker det inte bara med att investera pengar? Jag hade gått in som affärsängel i lite andra projekt och då gick de åt pipan så då tänkte jag det handlar inte bara om att pumpa in pengar utan det är ju kompetens också. Så att jag pratade ihop med Beckett och då sa han att du får bli vd för du är min sämst av oss två. men idag då så har jag lämnat över vd-posten till Björn Olsson här i svenska bolaget och sen har vi Henan Casagnaro borta i Brasilien. Men det är också roligt att bygga bolag och man behöver ju vara ett gäng olika sorters personligheter. Min starka sida är ju kommunikation och PR. Beckets starka sida är innovation. Men då gäller det ju att attrahera andra människor och bygga ett team. Hur gör man det då? Ja, det är ju inte helt lätt. Särskilt inte då
om man är ett produktutveckling och innovationsbolag så är det ju väldigt dyrt under resan. Vi känner oss nästan lite som ett läkemedelsföretag. Att det är så här cure for cancer nästan. Det här är cure for skateboarders. Men jag tror att man måste gå in i det själv. Det är därför det är så bra med det här affärsengelsbegreppet. Att man med passion ser till att hjälpa till och inte bara går in med pengar. För att pengar är otroligt viktigt för att växa, men det är så många andra komponenter. Och det vi har haft störst problem med det är att få igång en säljorganisation. Men nu så har vi faktiskt tagit in en expert på sälj som ska hjälpa oss just med att bygga en global säljorganisation. Är det viktigt att man har rätt hatt på sig, att man inte håller på och duttar i för många områden? Ja, och där känner jag vilken kapitalförstörelse. Alltid jag har jobbat med tulla in saker och administration och alltså, saker som jag verkligen inte gillar. Men nu har vi kommit mycket längre så att vi liksom kan fokusera på det vi är duktiga på. Mm. Och där är jag också tillbaka till det här med att nu är jag, jobbar jag främst som ägare och styrelseledamot både i Performance Gate och i Babybjörn. Och försöker inte gå ner i operativa frågor. Och man märker det, man måste släppa det liksom dagliga operativa för att klara och hålla visionen och liksom kunna expandera. Det är otroligt viktigt. Så det är något som jag kan rekommendera. Nu sitter du i styrelsen i två olika bolag då. Ja. Har det någonsin funnits eller finns det några planer på att börsnotera något av bolagen? Vi är 170 aktieägare i Performance Gate och det är för att vi fick för oss att vi skulle börsintroducera oss och då hörde vi att man skulle vara 200 personer. Och då tänkte jag, men då vill vi ju att det är personer vi gillar. Så vi har liksom handplockat underbara människor och det kan vara liksom en expert på materiallära och plaster och sådär så att vi kan verkligen ta fram miljövänliga och bra grejer till våra produkter. Och sen är det någon som är ortoped, kan ju vara bra när man åker skateboard, så att om det är någon som slår sig. Och vi har Terje Håkansson, en av våra största aktieägare, ett snowboardproffs från Norge. Vi har Dave Duncan, en superhäftig amerikansk sån här MC. Så att vi har handplockat våra aktieägare. Så inga planer i något av bolagen just nu eller? Nej, så att vi är 170 aktieägare i Performance Gate, men nu så jobbar vi vidare som den här familjen och antagligen så blir det så att något stort bolag köper upp oss till slut. Men Babybjörn, det har vi ju tänkt att ska gå vidare generation efter generation. Så att det är två helt olika spår, så det är lite kul för mig att få jobba med på två olika sätt. Tror du att du har fått en större trovärdighet som affärskvinna på grund av ditt familjeföretag? Ja, absolut. I och med att jag har varit med och byggt Babybjörn till ett starkt varumärke i över 50 länder så ger ju det trovärdighet. Alltså, man har gjort resan redan en gång och sen är Performance Gate lite samma sak. Det är liksom 10 fortsätta. Som att bestiga ett berg, som ja, det vi pratade om i början där, att cykla över Anderna. Det är lite samma sak att bygga bolag. Det äventyret som är det roliga. Bra. Vi säger så. Tack så jättemycket. Trevligt att träffas. Tack själv.